Vi ska berätta lite om olika motståndsrörelser, bland annat den franska motståndsrörelsen och Charles de Gaulle. Stockholm. Judarna levde under svåra förhållanden. De fick inte ha på sig kavaj, päls eller något slag av jacka när det var kallt väder. Om de till exempel skulle gå på festligheter var de tvungna att gå till fots. Det fanns ungdomsgrupper för judar i 20-årsåldern. I grupperna fick de göra saker som annars var förbjudet av nazisterna. Det handlade om aktiviteter som bio, teater eller konserter. Judarna behövde dessa grupper för att överleva. Judar var starkt rörelsebegränsade och fick inte göra mycket alls. Judarna som bodde i Berlin fick inte gå utanför staden. Det som förde judarna samman var att alla ville kämpa mot Hitler-regimen som existerade sedan 1939. Det finns olika slags motståndsrörelser. Jag ska läsa upp några för er. Den danska, den franska, den grekiska, italienska, den jugoslaviska, den judiska, den litauiska, den nederländska, den norska, den polska, den slovakiska, den tyska och den österrikiska. Det som var med i motståndsrörelsen var emot nazisterna. I motståndsrörelsen fanns det beväpnade grupper, utgivare av underjordiska tidningar och nätverk som bestod av allierade soldater. En del motståndsmän försökte också göra sabotage mot nazisterna. Efter att Frankrike ockuperats av Nazi-Tyskland så skrev det vapenvila med tyskarna. Men två dagar efter så sa Charles de Gaulle i ett radiosamtal utsänt från London. Han manade fransmännen att fortsätta kämpa. De franska styrkorna åkte till Storbritannien för att kämpa emot Nazi-Tyskland tillsammans. Det hjälpte till exempel Tunisien, Italien och Syrien. Med tiden så anslöt sig flera franska kolonier i det fria Frankrike. 1943 befriade den franska motståndsrörelsen Korsika och Elba ifrån tyskarna. 1944 bestod de franska trupperna av över 400 000 man. Vid krigsslutet i maj 1945 hade styrkorna växt till 1,25 miljoner man. Efter den kaotiska sommarmånaden 1940 stabiliserade sig läget och de flesta fransmän fann sig snabbt i den nya situationen. Många familjer som hastigt lämnat Paris återvände och gjorde sitt bästa för att leva som vanligt. På gatorna stoltserade välklädda tyska militärer. Drygt 30 000 personer lämnade Frankrike mellan 1940 och 1944. På riskabla farleder genom bergskedjorna. En viktig uppgift var att skaffa falsk identitetshandlingar och skapa flyktvägar för de som ville lämna Frankrike av olika skäl. Många valde att fly till Spanien via Pyrenéerna. Charles de Gaulle. Charles de Gaulle var en fransk militär, men när Tyskland ockuperade Frankrike så blev han med i den franska motståndsrörelsen. Han var Frankrikes 18:e president. Paris internationella flygplats Airport Paris Charles de Gaulle är döpt efter honom. Han togs som fånga av tyskarna 1916 och sårades tre gånger under kriget. Efter kriget blev han lärare på militära skolor. De gamla slagorden, frihet, jämlikhet och broderskap, ersattes med arbete, familj och fosterland. I den ockuperade zonen var riskerna för motståndet betydligt större. Tyskarna var hårdare och började tidigt avrätta, tortera eller deportera motståndsmän. I städerna hängde avskräckande syfte affischer med namn på avrättade motståndare. Ofta fick sådana tilltag motsatt effekt. En av de första kända motståndsgrupperna bildades kring Musée de l'Homme vid Place de Trocadéro i Paris. Det var en samling intellektuella i Paris som också gav ut en censurerad tidning. Redan i februari följande år splittrades gruppen sedan SS-soldater arresterades flera av medlemmarna. Ja, Nathalie. Elin. Och Eda.
Det här är våra källor.